Men då skulle jag kunna säga så att du har jättestora CD-skivor under armarna, men det är ingen som ser det eftersom du gör ett sånt fantastiskt jobb. Har jag det eller? Ja. Gud vad bra. Och nej, det var inte... Såg du det till det? Ja. Men du sa inget. Nej, men inte i tv tänkte jag. Jag tänkte jag kan efter säga det sen. Precis nyss sa att jag hade snorkråk hela fast tiden. Du är ju, det är skillnad. Okay. Här har vi lite ett dilemma här. Var det schysst av Tilde att inte säga någonting i tv eller var det schysst av Vide? Jag tyckte att jag var schysstast som sa för att en regel måste väl vara, om du ska säga någonting som är besvärligt så kan man väl vara liksom... De är rätt stora. På tu man hand. Ja. Vi fixade det här åt er, bara för att vi skulle se om ni skulle säga någonting. Är det sant? Ja, så det är inte, jag svettas inte så här mycket, så vi har stått och sprayat här bakom. Jag tycker det känns viktigt att säga det i tv. Nej, men!